Efter Allan Edwalls död blev Benny Andersson Kristinas vän och samarbetspartner. Hon skrev text till hans musik. Det blev allt från körsång på prinsessbröllop till musikteater. Det finns nog miljarder stjärnehopar bortom sol och måne. Och den sista pjäsen Kristina Lund skrev var Hjälp sökes på Orionteatern. Om två bröder med en massa djur på en bondgård i Tierp. Människan har alltid varit och bör förbli ett mysterium. Hon gillade Hjälp sökes. Det gjorde hon. Den var ju ganska far out med alla djuren. Och sen har vi gjort en låt som heter Nu mår jag mycket bättre. Hon tyckte om den. För en gångs skull så mår hon bra. Jag tror att det är nog den enda liksom uppåt tjacket hon någonsin har skrivit. Du är varm, du är skön och ditt motsatta kön gör mig så mycket bättre. Hon ville jag skulle spela den på hennes begravning. Sa hon. Tydligt och klart, men det gjorde jag inte. Jag tyckte att det finns en gräns. Men jag förstår vad hon menar. Vad tror du hon menade? Att nu mår jag mycket bättre.